Efter att du har lagt till tillägget anteckningsbok för klassen kan du skapa en anteckningsbok i OneNote. Du kan också göra det direkt i browsern. Först ska du välja ett namn för din klassanteckningsbok. Klassanteckningsboken innehåller tre olika delar. Samarbetsutrymme där både elever och lärare kan skriva. Innehållsbibliotek där bara läraren kan skriva. Och elevanteckningsbok som både läraren och eleven kan skriva men inga andra elever kan se enskilda elevers anteckningsböcker. Vi ger för närvarande inte andra lärare behörighet utan går direkt till att lägga till elever. Här finns färdiga avsnitt och vi fortsätter med dessa. Det går också att ändra efteråt. Så här ser slutresultatet ut. Lärarens anteckningsbok innehåller förutom de gemensamma områden även alla elever, medan elevens saknar de andra elevers anteckningsböcker. Det tar en stund innan boken är skapad. Därefter kan jag välja att öppna den i OneNote online i en browser eller att öppna den igen i OneNote-programmet. Här finns alltid exempeltext som vi kan radera. Eleven får ett mail och genom att klicka på länken kommer hen till kurssidan. På kurssidan finns exempelinnehåll och det är läraren som kan ta bort det från både innehållsbiblioteket och samarbetsutrymmet.